Ja, hej och välkomna allesammans till Irsta Blixtnationalerna här år 2018. Jag heter Ferdinand Becker som ska försöka styra den här skutan tillsammans med... Jessica Enström heter jag. Och vi har nu kommit till Flickor 05. Det är korrekt. Där GT Söder ska ta sig an Hammarby IF Vit. Ja, och här har vi en matchtid på 2x15 minuter, va? Ja. Ska se, vi kan dra lite laguppställningar nu i väntan på att lagen ska springa in här. Hammarby ställer upp med nummer 1, Alicia Florian, nummer 4, Ronja Lind, nummer 5, Elvira Segersbo, nummer 6, Ines Malmqvist, nummer 8, Elin Nordström, nummer 17, Anna Hansson, nummer 20, Filippa Ovendal, nummer 28, Alicia Övergård och nummer 31, Stella Karlsson. Och ledare är Johanna Frisk och Timmy Lind. GT Söder, de ställer upp med nummer 1. Ja, det är lite suddigt här vad det står faktiskt. Gattika i efternamn. Nummer 3, Moa Solenberg. Nummer 4, Maja Males. Nummer 5, Kaja Sint. Nummer 7, Kara Arling. Nummer 8, Lille Järngård. Nummer 9, Maja Rums. Nummer 10, Nelly Frisell. Nummer 11, Alice Arling. Nummer 13, Nelly. Nummer 9, Maja Rums. Nummer 10, Nelly Frisell. Nummer 17, Molly Rasmusson. Och nummer 19, Felicia Jakobsson. Ledare är Johan Solenberg, tror jag. Olivia Arling och Patrik. Sen har vi någon som har nummer 24. Vad heter hon? Är det nummer 5? Okej. Okay. Ja. Ja. Då kör vi alla med. Då har vi nummer 1. Felicia Sköda. Nummer 3. Ronja Lind. Nummer 4. Elvira Segersbo. Nummer 5, Ines Malmqvist. Nummer 8, Elin Nordström. Nummer 17, Anna Hansson. Nummer 20, Filippa Ovendal. 28, Alicia Övergård. 31, Stella Karlsson. Gör klart för match. Varandra med domaren. Snart dags att avkast. Hammarby tog sig till final genom att besegra Hammarby i semifinalen, andra laget. Medan GT Söder slog Huddinge HK. Så vi har hel Stockholm i både semifinal och final. För att det är bra stöd för Bayern på läktaren i vanlig ordning. Då kör vi den turen, Flickor 05, mellan GK Söder och Hammarby i vit. Hammarby börjar med bollen. Då var vi igång. Ja,
Bra spel från Hammarby, men tyvärr lite slarvigt i mottagningen av passen där. Ja. Kanske lite nerver i starten här av finalen. Båda lagen har börjat med tekniska fel. Snyggt avslut. Riktigt fint avslut. Nummer 17, Anna Hansson, som gav Hammarby ledningen med 1-0. Distinkt skott. Ja, väldigt, väldigt bra gjort att få upp den i krysset därifrån. Ja. Från sån ovan position. Ja, snyggt. Snyggt spelat. Matchens första straff och tvåa. Drabbar nummer 20 i Hammarby, Filippa Ovendal. Ja, säker straff av Ronja Lind. Hon satte den. Mål av nummer 3, Moa Sollerberg. Vänsterhänt straffskytt, något som man ser ganska ofta faktiskt. Ja, det brukar ju vara lite avigt för målvakterna. Med vänsterhänta spelare är det inte som att det inte är så vanligt. Precis. Försvar GT Söder, de står bra och gör inga misstag där i 6-5 försvaret. Ja, rörligt anfallsspel av Hammarby där, som ändå tar sig till ett ganska bra avslut i undertag. Vi ser hur GTSÖ lägger upp sitt övertalsspel här. Det gäller ju att vara väldigt tydlig i sina starter. Precis. Fotfel på frikastet. Man får ju inte trampa innanför eller på frikastlinjen om man ska lägga den direkt mot mål. Helt korrekt. Annars var det en god tanke faktiskt, ganska överraskande. Också lite avigt i 6-5 att välja skjuta på ett frikast. På frikast, ja, absolut. Bra spelat. Har vi nummer 17 i Hammarby, Anna Hansson, som gör sitt andra mål. Nu är även Hammarby fulltaliga. Ja, väldigt snyggt avslut igen. Vi får se här. Det är nummer 24, Kaja Lesinski. Nummer 24, ja, i GT. Kaja Lesinski. Med reservation för uttalet. Och i GT-säljningsmål har vi Isabelle Gattica. Ett fint avslut igen utav GT Söders nummer 13, Nelly Berhane. Mål igen, den här gången är det Hammarby. Nummer 17, Anna Hansson för Hammarby. Hon startar bra, Hansson i Hammarby. Hon har gjort alla lagets tre mål och verkar vara väldigt taggad och på plats för den här finalen. Ja, det får man säga. Ja, starkt gjort. Det var
Moa Solenberg. Moa Solenberg ökar ledningen till gett nummer 4-3. Jag tycker båda lagen har börjat i ganska högt tempo här. Det är... Ja, jag håller med. De vill mycket och det märks att det är mycket vilja och mycket fart, kommer det även lite slarv. Bra satsat där i nummer 10. Mm. Nelly Frisell i GT Söder. GT fortsätter med samarbete med sin mittsexa här. Väldigt mycket inspel än så länge. Ja, han har gjort det bra, så det får man, absolut. Får man ge dem att de håller, fortsätter med. Och det är lite slarv. GT Söder spelar ett klassiskt 5-1 försvar med spetsen ligger väldigt högt på Bayerns mittnia. Gäller det för de andra att komma in i luckorna som kommer bakom. Ja, där har vi Moa Solenbergs tredje mål i finalen. Stark. Nummer 3, Moa Solenberg. Som sagt, återigen samarbete med mittsexan i GT. GT Söder. Fin räddning. Mycket fin räddning. Nu har Bayern flyttat ut sina trupper lite och spelar ett litet, vad det liknar, 3-2-1 försvar. Stämmer bra. Det är intressant att se lite grann hur de båda lagen löser de här offensiva försvaren med sitt anfallsspel. GT Söder mycket samarbete med mittsex, medan Bayern har väldigt mycket tomma rörelser med, precis, spelare som rör sig över zoner och gör det svårt för försvaret. Kom armen upp. Ja, bra försvar av Hammarby. Även en fin räddning. De står bra bakåt, GT Söder. De får Hammarby till stressade lägen och har de just nu bara de vill. Absolut. Nu ser man hur Hammarby har mycket rörelser. Där kom det en felaktig spärr, eller var det rent av övertramp, var det nog. Det såg lite ut så, men intentionen var god med överflyttning och så spärr på ettan. Absolut. Passningen lite för lång. Lite lång passning, ja. Fint släpp. Spelat, ja. Lite otur i avslutet med GT Söders sida.
säker räddning. Ja, hon har fått tag i några bollar nu, Isabella Gatlika i målet. Ja. Vilket säkert kommer att vara viktigt för Gitte Söder om hon ska kunna ta hem den här finalen. Satsning från nummer 20 i Hammarby, Filippa Ovendal, som resulterat i ett gult kort på Gete Sörers nummer 10, Nelly Frisell. Ja, nu drar de upp ganska bra tempo på bollen här, Hammarby, och kommer till lite lägen, även om handen emellanåt uppe. Blir lite steg, ja, precis. Ja, passivt har domaren låst. De tog lite för lång tid på sig där med att jämta bollen, så då man valde att vända spelet. Ja, då har GT möjlighet att gå upp till en tremålsledning här. Tufft försvar där. Jajamän. Gudkort på nummer 3, Ronja Lind. Vi ser många fina avslut från båda lagen. Sitter de inte mitt på, så sitter de emot kryssen och nere i hörnen. Och där har vi ännu ett mål ifrån Hammarby. Och det är nummer 5, Ines Malmqvist. Ja, jag håller med. Det är bra individuell avslutsteknik på många av de här spelarna. Framförallt är det ju ganska svårt att kunna dra upp bollarna som de gör när de ligger med låg tyngdpunkt. Fint genombrott där från Gete Söders nummer 10, Nelly Frisell. Nummer 10, Nelly Frisell. Som gör sitt första mål för dagen. Nu verkar Gete Söders hejarklack också ha vaknat. Ja. Bra räddning. Målvaktens boll. Räknas väl inte med i målvaktsstatistiken kanske, men de tog avslutet lika fullt. Ack, så viktigt för självförtroendet. Ja. Har vi 2 minuter. Nummer 3 i Hammarby som heter Ronja Lind. Så har vi ett identiskt mål på det anfallet där Nelly Frisell kliver igenom utsida 2 och sätter dit Gete Söders sjunde mål och hennes andra mål. Ja, får se om Hammarby kan få till något avslut här. 10 sekunder kvar av halvleken. Svår passning. Och vi går till halvtidsvila. Resultat hittills ledning för Gete Söder med 7-4 mot Hammarby. Thank you.
Då gör vi oss klara för andra halvleken mellan GT Söder och Hammarby IF Vik i finalen Flickvård 05. GT Söder leder med 7-4. En liten rolig grej är att denna final är en repris från förra året då GT Söder mötte Hammarby. Och den slutade då i vinst för GT Söder med 5-6. Ja. Tajt och tufft förra året och kan ha potential att bli det i år med, kan vi säga. Och kommer vi med lite stöd från publiken också. Då behöver vi redan en halvlek också. Kom igen nu. Nu ser vi att GT Söder har flyttat ut kapten Solenberg på höger nio istället för på mitt sex som hon var så framgångsrik på i första halvlek. Återigen, Nelly Frisell, utsida 2. Ja, starkt. Hennes tredje mål där. Nummer 10, Nelly Frisell in i målskyttet i andra halvlek för GT Söder. Ja, Hammarby är fortfarande i undertal här. Men bra rörelse. Återigen, väldigt bra räddning. Där är det stängt. Hammarby är fulltaligt. Och i Hammarbys bolag är Lisa Florian. Ja, två riktigt bra målvakter kan vi väl konstatera att vi ser här. Ja, de har i alla fall startat andra halvlek i rätt ände så att säga. Så... Oj, vilken härlig satsning. Grym satsning ifrån nummer 17 Anna Hansson som gör sitt fjärde mål. Som även resulterar i en 2 minutare på GT Servers nummer 10. Nummer 17 Anna Hansson i Hammarby och vi har en 2 minutare på nummer 10. Nelly Frisell i GT Server. Det känns som att det är Anna Hansson i Hammarby som ska göra det för dem. Det är hon som kliver fram och sticker ut i mängden. Än så länge. Ja, tufft där inne i mittförsvaret nu spelar de Hammarby. Ja, armen uppe. Fin räddning. Alicia Fogel! Ja, Hammarby försöker sig på en liten luring där kantspelaren ska gå in och spärra ettan utsida men blir avblåsta för tekniskt fel här igen. Det är andra gången på 2 försök. Ja, det stämmer. Åh, vilket fint inspel. Återigen Moa Solenberg som gör sitt fjärde mål. Ja. Jättefint studsinspel där från nummer 4 också, Maja Males. Så slarvar Hammarby lite i anfallsspelet med, kan ha varit så att de ville sätta igång fort när det var 10 sekunder kvar på utvisningen, men... GT är ju fulltaliga igen.
så vänder spelet. Hammarby kommer i kontring. Bra satsat på nummer tre, men... Fixa en smäll i ansiktet tror jag i det genombrottet. Men hon repar sig och är tillbaka i försvar här. Återigen sök i GT Söder mittsex, men där var Bayern med på noterna och stod i vägen och bröt passningen. Bra tillbaka spring här av GTM när Hammarby satsar på kontering. Återigen är det nummer tre, Ronja Lind, som går på genombrottsförsök, men tyvärr blir avblåst. Bra spelat. Syn på passen, men det blev en ännu bättre pass. Ja. Som tyvärr resulterade i ett avslut utanför. Det känns som Hammarby kommer till bra läge, men har inte skärpan för att göra det där sista lilla för att sätta dit bollen. Två målvakter som har spikat igen lite här. Helt klart, helt klart. Gatlicka har kommit upp i några räddningar nu och Bayern har svårt att få hål på henne. Ja. Men Alicia Florian vill inte vara sämre i Hammarbys mål, utan hon står där för en fin räddning. Nästan. Ja, bra fart. Var det nära att GT bröt bollen, men lite klipperspel och så kunde Hammarby istället göra mål. Tufft försvar från nummer tre i Hammarby, Ronja Lind, som redan har en 2 minuters utvisning. Ja. Smuggelspel, fint. Mycket bra genombrott. Ännu en gång av Nelly Frisell i GT Söder. Nummer 10, Nelly Frisell, utökar ledningen för GT Söder till 10-6. Vi kan väl säga att båda lagen har varit obesegrade så här långt i turneringen. Vi har inte tappat någon poäng under helgen. Där var det mål för Hammarby. Och vi har den första femmålsskytten, Anna Hansson i Hammarby. Ja. Försvar i Hammarby just nu. Oj. Härligt avslut igen. Lite dolt skott nästan. Svårt för målvakten att se det här. Ja, precis. Speciellt när den dalar så mycket som den gör i båge där. Absolut. Matchens lirare.
En fantastisk räddning återigen här. Vilket mål! Ja, vilket härligt skott! Det är nummer 10, Nelly Frisell, som stänker dit den. Försvaret från Hammarby. Ja, får se om de kan våga kontra någonting. Där hade de tyvärr ingen att passa. Vi sorterar i stegfel. Kan säga att Hammarby, genom att de har isolerat Solenberg på mitt sex så pass mycket, så har Gete Söger tagit övertag på det och fått mer mål utsida 2 till exempel med Nelly Frisell. Och där får vi se ännu ett fint skott från nummer 4 i GT Söder, Maja Males. Ja. Nummer 4, Maja Males. Och 3, en enkel räddning på Gatlika i mål. Återigen fotfel. Det är Moa Solenberg som försöker dra frikastet direkt på mål igen, men trampar över. Mm. Ja, Hammarby har lite bråttom att komma till avslut, vilket man förstår. De behöver få snabba mål här. Spelat. Kommer Hansson. Han skjuter ett stegskott från kanten, vilket man inte ser så ofta heller, men den sitter ändå. Ja, det var hennes sjätte mål den här matchen. Stegat, men en ännu finare räddning. Ja, verkligen. Isabelle Gattica! Då är vi in i sista minuten av matchen. Vi är inne i den sista minuten. På denna flickor 0-5-final mellan Gete Söder och Hammarby. Vilket avslut. Återigen, nummer 13.
Nelly Beranse som gör sitt tredje. Nummer 13, Nelly Beranse. Och då Nellys tredje mål för matchen. Vi kan konstatera att det inte blir någon revansch för Hammarby detta år. Nej. Efter finalförlusten förra året. Så kommer störst sannolikhet att GT Söder vinna detta. Ja, det känns som att det är klart. Ska vi se här. Ja, det var Ronja Lind som åkte i backen där. Men hon reser sig igen. Tuff tjej. Lite typiskt handbollsspelare att göra så. Ja, visst är det så. Vi ser sista frikastet för matchen här. Anna Hansson ska försöka fixa till siffrorna lite. Den har skjutit utanför och segrare i Flickor 05 år 2018 i Ystadblixten heter GT Söder. Vi gratulerar GT Söder till segern i Flickor 05 och ber bägge lagen ställa upp för pokal och medaljutdelning. Nu ska laget ställa upp sig för prisutdelning. Men självklart tackar varandra först. Och nästa final som vi har på schemat är Pojkar 04. Den spelas mellan IFK Nyköping och RP, IF Linköping 1. Pojkar 03, Enköping 21 och HK Simming Troja. De behöver komma ner så vi kan skriva lite lagbestämning. Då så, då ska vi gratulera Flickor 05 till seger. Jag kan säga att RP som också hittills är obesegrade. Och vi har även matchens vidare i denna upplaga av Ystadblixten. RP vann sin semifinal mot Önnered med 9-11. Vi gratulerar tjejerna i GP Söder till segern i 19-05 och förbereder oss i match som kommer. Ja. Och då är det mellan IFK Linköping och RP Linköping i lag 1. Det var väl allt från den här finalen. Välspelad match tycker jag. Ja, absolut. GT Söder tog till slut vinsten välförtjänt tycker man efter väl genomförd och utförd match. Så då börjar vi ladda upp inför nästa.